vi måste få vara fria i vår manlighet som män. Det är viktigt att vi mår bra, att vi kan vara män, att vi kan bete oss som män gör. Och få utlopp för vår maskulinitet, vår energi, som är energin som skapar, som lever, som är starkast. Feminin energi är känslor, naturen, ta hand om barn. Maskulin energi är styrka, kraft, bygga, pengar, framgång, allt det där. Att vi måste kunna vara män och kvinnor vara kvinnor. Och att vi når vår fulla potential som man och som kvinna. Om du är en bra man, vill du ha en bra kvinna. Varför ska du ha en dålig? Om du är bra så ska du ha något bra. Vi kan inte låta kvinnorna göra oss svaga, eller de leder, vi styr, vi är ledare, vi är framåt, vi är alfa. Och det är så det är. Vi dominerar alla fält. Om inte de vill följa och lyssna, då vill inte vi ha med dem att göra i vårt liv. Det är bara känslor och upp och ner, och de vet inte ens vad de vill ha. Eller vad är det de snackar om? De borde ta råd från mannen. Så finns det också män som är nästan värre. Det är den här nya moderna tiden. Sociala medier och allt är tvärtom. Kvinnan ska styra över mannen och mannen får inte vara fri och i sin manlighet. Men kvinnor får göra exakt vad de vill. De får säga, de får göra, de har aldrig fel. De har mest fel. Det är hat mot mannen. Vi hatar inte kvinnor. Vi säger som det är. De är hysteriska, många, speciella varelser. Uppmärksamhet hela tiden. Och varför är hon svartsjuk, avundsjuk? Hon har problem. För hon gör det mot dig.